mjölk som ska bli rumstempererat. Spännande. Okej, ska det här. Som ni förstår ska jag inte gå kock. Ja, nej. Men jag tar en sån här grej, slev. Och så ska man blanda ut. Alltså man ska blanda jästen så att den blandas med mjölken. Jag ska rikta i olja. Och har jag inte helt fel. Detta är ett matskedsmått. Jag är inte så noga i bakning. Så att, men jag ska försöka ha det nu för jag ska göra goda bullar. Det ser ut som jag har helt i diskmedel. Ja. Två. Så, det blir jättebra. I receptet står det så mycket mjöl du behöver. Så. Det är bara här. Så, nu ska den jäsa i 30 minuter. I'll be back. Jättefin. Ska vi se vad det står på receptet. Okej, knåda. Nu ska jag kunna stänga av formen.